Hey igen, det är jag är Nick Agriam. Jag ska gå igenom uh, andra linjära samband då eh, i matte direkt 8, kapitel 4. Um, ehm, jag first visa den här bilden. Men innan vi diskuterar den här bilden så baka gå tillbaka den som vi har gått igenom innan Det handlar om proportionalitet. Kom ihåg att proportionellt samband är, hela tiden, går igenom origo. Men det finns en samband som går inte genom origo. Då heter de inte proportionellt numera. Till exempel den här då. Den börjar i 400, därför det här är 500, så antar jag att det är 100 varenda hack 1, 2, 3, 4, 5, ja. Det är fyra, 400 där. Det står här. Annonsen visar hur mycket det kostar att anlita en DJ, alltså DJ akuten. Grundavgift är 400 timkostnad 150. Det vill säga om ni har kommit överens redan, har ni överenskommelse och jag kommer att spela till din fest till exempel. Eh, då säger han att okej, okay, jag tar grundavgift av 400, så engångskostnaden, alltså fasta kostnaden. Och sen det, det beror på hur mycket, kost, hur mycket eh, det är tid eller hur många timmar vill ni att jag ska spela. Så, så lägger man där fem, 150 varje timme då. Eh, det... Kostnaden som ni ser här eh, består av två delar, en fast del, en grundavgift som alltid är lika stor, så lika stor, bara engångskostnader. Det finns också en rörlig heter den, den här 150, rörlig det beror på hur många timmar ska ni, ha eh, ni ska ha fest. Ni ska ha fest. Som beror på hur många timmar som DJn arbetar. Ja, sambandet mellan kostnaden K och arbetstiden X kan skrivas med formen. så ser ni formen där också. Så när eh, DJ har nyss anlänt eller ni har kommit överens, det betalar ni redan 400 kronor direkt. En timme kostar 550, alltså 150 plus 400. Två timmar är det Två timmar arbete är 300 plus 400, det blir 700. När en linje, en rak linje som ni har här, Rätt linje heter det också, Rätt linje, förlåt, inte rak linje. En, när en rätt linje går inte igenom origo, alltså går inte här i 00, då heter den inte proportionalitet. Så ni får inte kalla den proportionalitet proportionellt eh, samband. Ni får inte kalla den. det är bara sådana som vi får kalla för proportionellt samband eller proportionellt. Eh, de flesta i verkligheten till exempel ni ska hyra maskin, ni ska hyra bil, cy cykel eller oh, anlita någon för att utföra någonting. Det hela tiden finns grundavgift. De flesta. Okej. Okay. Ja, oh, så har vi proportionell. Eller, mot vikten eller motpriset. Proportionell samband. Och det finns inte proportionell. Det finns inget namn för den här. Vi kallar andra linjära samband. Helt enkelt. Okej. Okay. Hoppas att ni förstår skillnaden mellan dem. Eh, proportionell och inte proportionell. Mm, lycka till!